det händer väldigt mycket med mig när jag lagar mat liksom. Man blir väldigt lekfull, har du en idé liksom, så vill man ju på det så fort som möjligt. Starten på min matkarriär började när jag var 14. Började jobba som diskare, fick göra lite enklare arbetsuppgifter från köket. Fastnade väldigt snabbt och tyckte det var väldigt roligt. Jag är inte så klassisk matlagare. Jag gillar att experimentera, blanda mycket olika smaker och olika kulturer. Sätter inga gränser egentligen. Det japanska köket inspirerar mig väldigt mycket. Jag tycker om att blanda det japanska asiatiska köket med svenska traditioner och hitta andra tillvägagångssätt för att få ihop spännande rätter. Jag var med i Årets Kock förra året, men det gick inte riktigt som jag hade tänkt mig. Så nu har jag tagit nya tag, planerat bättre och fruktansvärt revanschugan är jag. Första året, ja, provträning. Andra året, då är det gult.